Skandinaviska idrottsmässan. Jonas Morin, du är en av arrangörerna. Vad är det för någonting? Det är en samlad mötesplats för att få tillgång till väldigt mycket information kring idrott och hälsa och prova på aktiviteter för att känna att man kan hitta någonting som passar en själv för att verkligen komma i rörelse eller nå sitt mål som elitidrottare eller vad det nu än må vara. Så att, och det är i Malmö? Det är i Malmö. Årets idrottsstad 2014. Helt fantastiskt. Kan du ge något konkret exempel på vad vi kan möta här i helgen och idag? På plats idag och fredag har vi Erik Hamrén. Vi har Bengt Johansson, Torgny Mogren, vi har Johanna Sjögren, vi har Anna Laurell, prova på aktiviteter. Och få ta del av deras resa och när det kommer till idrotten. Och sen Erik Hamrén idag med ett inslag just med barn och dess aktivitet. Hur vi kan ta den ställningen och ta den framåt. Många av föreläsarna har själva kommenterat att det är en världsklass på utbudet av föreläsningar att samla på samma ställe. Ja, och det är ju lite grann det vi vill bygga på. Vi vill ju att verkligen detta ska bli någonting som är gjutet i grunden och kommer att finnas här i många år framöver. Och det är fantastiskt att verkligen ha alla på plats. En aktivitet som du inte skulle missa under helgen, ge ett exempel. Prova på skidskytte i montern. Det där är helt fantastiskt jobbigt och få en förståelse hur svårt det är att träffa ett litet mynt på 50 meter med 170 puls. Jag har provat på det både live och i montern och det är helt galet. Det är som en simulator. Det är som en simulator. Lycka till. Tack så mycket.